God morgon. Vågar du få blod, Rasmus? Nej men gud, det är så hemskt skämt. Det är inte blod som tur är, utan det är regnvatten. Men alltså, kan någon förklara för mig? Regnvatten, varför är det rött? Hur som helst, jag hoppas att ni mår bra. Välkomna till en helt oplanerad, somrig vlogg, hoppas jag. Jag är här ute i stugan som ni ser tillsammans med Ronjis. Hon är här i fören och Rasmus som är här nedanför er. Anders, han är hemma i stan. Han ska förhoppningsvis komma hit idag. Jag har ingen solskydd här i stugan, så därav att jag har på mig den här, för att det är fan stark sol alltså. Vi försöker hitta ett badställe till Rasmus och Ronja. Vad var det ni hittade för någonting? Jag rådde hit till ett ställe där jag har en kul film från när Anders badade här förra året och inte kom upp. Therese, jag... Therese, snälla du måste komma hit. Jag kan inte hjälpa honom! Hjälp honom och sluta filma! Jag kan inte! Kom Rasmus! Kom gubben! Jag ska ta fram lite vatten till er. Och kolla här. Alltså, är det här den sötaste lilla leksaken ni har sett? Ser du? Det är en gris. Så har en livboj för att den här flyter i vattnet nämligen. Var den kul? Va? Ja, du vill också ha den. Åh, tjo! Oj! Jag vet, Ronja. Jag vet. Bra, Ronja. Första doppet. Gillade du den där? Ja, du också. Okej. Oj, nej men gud vad långt ut. Vill du ha lite vatten? Du vill bara leka? Det här blir man ju förbannad på. Vem fan bajsar på en burk? Nej, jag ska bara... Vem lämnar... Oj, japp. Vem lämnar en burk? Jag och Rasmus och Ronja, vi la oss här på soffan när det började spöregna. Och så slog vi på en ljudbok. Och så har vi sovit i nästan 3 timmar nu. Åh, vad så skönt. Men vi vaknade ut av att Anders kom. Vilma, är det nu där du går på toa? Åh, vad pin! Ja, vad fan? Nej, nu förstår alla att du går på toa. Nej! Ni som följer mig på Instagram, ni kanske kommer ihåg att Ronjisen blev jättedålig förra veckan. Förra helgen var det, det började på torsdagen, för då var hon lite dålig i magen. Men liksom, vi tänkte inte så mycket på det, för att både Rasmus och Ronja blir det ibland. Ni vet, de äter... Ja, äter sagrull på maten. Ja, alltså det händer ju. Ja, så vi tänkte inte så mycket på det. Men så under fredagen så blev det sämre och sämre. Och på fredagskvällen... Mm. Så började det med att Ronja bajsade blod. Ja. Alltså det var bara... Det var inte blodblandat. Vi behöver kanske inte prata i detalj. Men det var liksom... Det bara kom blod. Jag fick panik. Vi slängde oss in i bilen. Åkte till akuten. Gjorde alla tester. De röntgade för att se om det hade fastnat någonting konstigt i magen. Eller, och de gjorde ultraljud. Hittade ingenting. Ronja blev sämre och sämre. Hon kräktes blod. Hon bajsade blod. Och det kom hela tiden. Ja. Det var ju det, det kom liksom bara 30e minut så kom det igen och det kom igen. Och det var såhär, gud det finns ingenting kvar, hur kan det komma ut fortfarande? Alltså det var så läskigt och hon hade så ont varje gång hon andades, skakade hon i kroppen. Jag har aldrig sett hon är sådär dålig. Nej, hon var så svag.
kunde liksom, alltså när hon gick så här in hos veterinären så gick hon så långsamt, hon var så uttorkad. Veterinären sa det också, oj hon måste få dropp fort för hon är så uttorkad. Mm. Hur som helst så fick hon stanna kvar hos veterinären över natten. Och så fick jag hämta henne på lördagen. Och hon fick varken någon medicin eller någon operation, för de hittade ingenting. De såg att sänkan var typ hög eller låg, jag kommer inte ihåg vad det är som indikerar att de har inflammation i kroppen. Men det var i alla fall det som visade sig, att Ronja har inflammation, eller hade inflammation i mag- och tarmkanalen. Det var ju så sjukt också att hon var ju bra på ett dygn. Utan operation, utan mediciner. Men det gick så fort. Alltså fredagen så var det ju verkligen panik. Och sen när hon kom hem på lördagen så var det något helt annat. Det var ju nästan normalt igen. Så Ronja är helt återställd och mår bra igen. Och det här samarbetet kunde inte vara mer passande. Jag gör nämligen den här videon i samarbete med Vetso. Vetso är ju Sveriges största e-handel. Oj, det var en gampa upp i lådan. Det är Sveriges största webbshop för... Men produkter till djur helt enkelt. De har både saker till hund, häst, katt. Alltså de har allt möjligt. Jag och Rasmus och Ronja, vi tänkte göra en liten unboxing. Jag har nämligen klickat hem massvis utav sommarprodukter skulle man kunna säga. Jag har lite sommartema på produkterna här. Och som ni ser så har jag redan tjuvöppnat för att vi kunde inte hålla oss. Alltså det här är det bästa jag vet. Var börjar ni någonstans tycker ni? Ni har ju redan sett några utav produkterna. Dels den här fontänmattan. Det är en superkul leksak för varma sommardagar och särskilt för typ vattentokiga hundar. Den här använder man alltså utomhus och så kopplar man den till sin slang. Jätteenkel att använda. Sen så såg ni ju också Rasmus och Ronjas små flytvästar. Jag älskar de här från, det här är från Vetsos egna varumärke. För att man kan spänna dem på så himla många olika ställen. Både här fram och två spännen så här runt magen. Jag har storlek smål på Rasmus och Ronja. Vetso har massor av roliga leksaker för vattenlekar. Bland annat den här lilla grisen som ni såg i början som både Rasmus och Ronja älskade. Och så fanns också den här som är en liten flodhäst som också flyter i vattnet i huset som helst. Just det, ni såg att jag använde den här vattenflaskan tidigare i videon också. Det här är så smart för att det ser ut som att det är ett stort blad här. Det här vecklar man ut så här och vänder ut och in. Och sen så finns det knappar här som man trycker in så. Och då kommer det ut vatten där i bladet. Så kan man dricka det. Och ni vet, på sommaren så är det ju så viktigt att hundarna får i sig, eller alla djur får i sig vätska. Och på tal om värme så har Rasmus här satt på sig en liten kylväst som han demonstrerar. Det här har ju ett reflekterande material så att när solen landar på så studsar det mer och inte gör honom lika varm. Jättebra. Och sen kan man ju också göra så att man doppar den här i vatten så att han kyls ner också om det är riktigt varmt. Jag älskar de här små västarna. Han är så söt. Ja, jättegullig. Och de här är en stor rekommendation. Så här tycker jag alla hundägare borde ha. Det är kylmattor. Jag vet inte riktigt vad de är gjorda av för material. Men det är någon slags gelé här i som gör att de här håller sig svala så länge man har dem i skuggan. Och de är så sköna att lägga sig på. Så kan man svalka magen. Så den här tycker jag verkligen att man ska investera i nu till sommaren. Så att, för det är så läskigt ifall hunden blir överhettad. Oh, de här måste jag visa er också. Det här är ett av mina absolut bästa tips för hundar på sommaren. Det här, sån här hade jag nämligen förra året också som jag visade er. Det är små hundben som man fyller med vatten. Och så lägger man in dem i frysen så att den fryser. Och sen kan hundarna ligga och slicka på det och så blir de svala. Och om man vill vara lite kreativ så kan man ju också fylla de här med något vatten som smakar gott för hunden. Så att det blir typ som en isglass. Till exempel så, jag brukar göra buljong till mina hundar. Och då kan man fylla dem med buljong för det är jättebra för deras leder och sånt där. Eller ska man bara ta, ja men deras hundmat till exempel. Om man ger dem torrfoder kan man kanske mortla lite torrfoder så att det blir som en krydda. Och så blandar man det med vatten. Så att det blir som en god saft. Och så kan man fylla de här med, det tror jag kommer att vara svinbra. För ibland kan det vara svårt att få i hundar vätska på. Men de dricker inte själva något hela tiden. Nej, de ligger där och flåsar. Man ser att de är jättevarma, men de vill ändå inte dricka. Så ibland får man faktiskt lura i dem lite vatten. Och på tal om vatten, det här tyckte jag var så intressant, Anders. Det här är inga vanliga koppel. Det här är koppel som flyter. Jaha. Visst, så det här är koppel som är perfekt att använda. Med Rasmus badare. Ja. Men gud vad bra när han har liksom på sin flytväst. Ja,
hur? Kolla! Så de här är gjorda av ett material, ett speciellt material som flyter så att de är perfekta att ha när man är och badar med sina hundar. Här står det, unikt flytande material, slitstarkt flätat rep, bekvämt i handen och snabbt och enkelt att sätta på. På tal om att vara lite kreativ med maten så vill jag verkligen tipsa er om de här. Såna här äter Rasmus och Ronja mat ur minst en gång i veckan. Det här är små... Vad ska man kalla dem egentligen, Anders? Det är väl ett sätt att aktivera samtidigt som att de får mat. Och det är berikning samtidigt. Ja, för det man kan göra är att man kan lägga in blötfoder här. Man kan säkert göra liksom en blandning om man tar torrfoder och mixar med lite vatten. Eller låter det svälla. Eller om man vill blanda med någonting. Ja. Och så kan man stoppa in det här. Det finns också speciella krämer man kan stoppa in och sånt där. Och så får hundarna ligga och snutta och äta därifrån. Och det är jättebra för speciellt såna här hundar som Rasmus som slänger i sig maten. Men det är också ett sätt för dem att ligga och pyssla och hålla på. Så det här gillar jag verkligen. Och de här kan man också då fylla med mat och stoppa in i frysen. Så blir det som en glass ungefär. Jag vet inte vem som är mest taggad på de här. Ifall det är Rasmus och Ronja eller om det är jag. För den här har jag tänkt köpa så länge. Jag älskar ju aktiveringsleksaker. Eller det är inte som att jag leker. Jag älskar att låta mina hundar hålla på med aktiveringsleksaker. Och olika typer av pussel. Jag gör det varje dag. För att det stimulerar deras hjärnor. Och det här verkar jätteroligt. Så här ser den ut. Och då är tanken att man lägger godis här i. Och så måste hunden liksom putta på de här. Så här för att godiset ska trilla ner. Undrar ifall Ronja kommer förstå det här. Hon är jätteduktig på att lista ut såna här aktiveringsleksaker. Problemlösning är så otroligt bra för hundar. Det här är det sättet som jag lyckas få mina hundar att... Var lugna på kvällarna. Jag kan liksom gå med dem hur långa promenader som helst. Det är ändå inte samma sak som när de får sån här mental aktivering. Det här är liksom uttröttande på ett helt annat sätt. Inte uttröttande utan de blir liksom stimulerade och nöjda. Oavsett vad du har för djur egentligen så är aktiveringsleksaker alltid så bra. Ni vet, jag har haft aktiveringsleksaker till kaninerna, till råttorna, till chinchillorna. Oavsett vad jag har haft för djur så har jag alltid aktiveringsleksaker. Och det är alltid lika uppskattat när de väl kommer in i det. I början så det kan vara en liten tröskel liksom innan de förstår. Men sen när de lär sig förstå så kommer de tycka att det är så roligt. De här aktiveringsleksakerna från Nina Ottosson. Jag tror att jag vid det här laget har varenda. För det här är våra favoriter. Och det är det jag gillar med Växo också. Att de har, oj vad duktig. De har typ, alltså de har alla varumärken inne hos Vetso som man älskar. Lösa såna här aktiveringsgrejer och att träna kommandon, det är det bästa Ronja vet. Det bästa som Rasmus vet, det är att hämta grejer när man kastar dem. Och den här, alltså ni ser, den här har redan blivit väl använd. Den här måste jag tipsa er om för att den här... Alltså, ni ser att det är en ögla här fram i munnen på ankan. Här ska man ha tummen. Och så kan man dra så här. Och skjuta iväg den. Så här. Så den här leksaken vill jag verkligen tipsa om. Ifall du också har en hund som gillar att kampa. Alltså kampa, att man inte kampa ute i skogen. Utan man leker kamplek helt enkelt. Och drar så här. Det är jätteroligt tycker Rasmus. Eller ifall du har en hund som gillar att hämta saker och springa och fånga saker. För den här kan man skjuta väldigt långt. Åh, och på tal om att skjuta saker långt, nu släpper jag den där. Så har jag den här också, så här har jag alltid velat testa, Anders. Jag är inte så bra på att kasta långt. Kolla här. Åh, oh, jävlar vad långt. Akta ankorna. Upp med den här. Oj, vad bra. Kolla igen. Nej, det kommer inte vatten. Bra, Rasmus. Bra. Här har vi en annan produkt som också är ett solskydd. Det är säkert sett att man, alltså det är många typ bilägare eller särskilt typ husvagnar tycker jag ofta brukar ha så här. Det ser ut som stor folie, aluminiumfolie i framrutan för att det ska bli varmt. Och det är för att det inte ska bli varmt i bilen när solen ligger på. Det här är som en stor... Alltså, kolla hur stor den här är, Anders. Det är jättesmå som flera meter. Ja, det här är flera meter. Den här kan du hänga upp
mellan två buskar, eller du kan hänga den liksom runt ett staket, liksom staket. Du kan göra den som en koja för hunden, vart du än är, så blir det som ett tält som reflekterar bort solen, så att där inne kommer det hålla sig svalare, för att det kommer liksom gas och sol på samma sätt. Jag nämnde ju Nina Ottosson förut som gjort den här aktiveringsleksaken, eller pusslet som jag brukar kalla det, som jag älskar. Jag har alla i stort sett. Ett annat varumärke som jag älskar är Roughwear. De gör bland annat såna här klövjeväskor. Oj, ni ser, vi använde de här förra veckan och det hänger fortfarande lite blad här. Det här är världens enklaste tips att ge din hund lite fysträning. Det är alltså som ett sele som har små fickor på här som man kan lägga tyngder i. Och man behöver inte köpa tyngder, utan man kan antingen ta små bajspåsar och så fyller man dem med sand eller grus. Eller så kan man ta små flaskor som man fyller med vatten. Men man ska läsa på lite grann först, bara så att man inte överbelastar hunden, utan hunden måste gradvis bygga upp musklerna. Och det här har vi börjat göra med Rasmus och Ronja minst en gång i veckan. Och Rasmus frisör sa faktiskt senast när vi var där och klippte honom att gud vad han har blivit muskulös. Och det är framförallt tack vare att vi använder sån här klädjeväska minst en gång i veckan. Och de tycker att det är så kul. Särskilt när vi till exempel låter dem bära sin egen mat när vi är ute på utflykt. Om de får bära liksom någonting gott här inne. Alltså de känner sig så malliga när de bär sina grejer. Det som är bra med den här är att alltså Rasmus, den här klövjeväskan, är att man kunde knäppa av själva väskdelen så att det bara är som ett sele. Det är supersmart, för den här var lite för lång för hans ben. Så nästa gång så ska Ronja, som har längre ben, få ha den här röda, så kommer Rasmus få ta den blå. Klövjeväskor är lite dyrare, men det är också en jättebra investering. Dels för din hunds hälsa, men också om man tänker så att den här kommer liksom aldrig gå sönder. Det är otroligt slitstarkt material. Och Roughwear, som jag var inne på, alltså det är världens bästa varumärke. De gör så ordentliga kvalitativa grejer. Det är så mycket spännen. Alltså de är så otroligt välgjorda. Och jag måste tipsa om att ha såna här. Vi har börjat bara använda såna här koppel som har såna här doing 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 grej. Vi började ju använda det när vi var och åkte skidor, ja. Och så kände vi bara, men gud, det här är ju jättebra. Så att det inte blir tvärstopp när hunden springer någonstans. Så det vill jag verkligen tipsa om också. De har hur mycket bra och fina och roliga saker som helst inne hos Betso. Så jag tycker verkligen att ni ska klicka er in. Och det, förlåt, nu rapade Rasmus. Det är en väldigt bra tillfälle just nu, för att med koden Therese20 så får du 20% rabatt på ett helt köp. Och jag har också en tävling tillsammans med Vetso. Tillsammans med Vetso tävlar jag nämligen ut ett sommarkit värde 3000 kronor. Och det enda du behöver göra för att vara med och tävla är att kommentera vilket husdjur du skulle vilja ge ett sommarkit till och varför. Så på det där receptet, visst hade de skivat? Ja, det såg ju väldigt snabbt bara. Jag förstår inte hur de har lyckats med det. Vi ska testa ett nytt recept nu till lunch. Vi ska testa att äta blomkål, för att blomkål älskar jag. Men jag har inte kunnat äta det på alltså, flera år. För att, så här, min IBS hänger väldigt mycket ihop med hur jag mår rent psykiskt. Alltså i perioder när jag mår bättre så är min IBS inte alls lika illa. Och när jag mår sämre då kan jag typ inte äta någonting. Den här våren, alltså jag har aldrig mått bättre. Jag har aldrig mått så himla bra som jag har gjort den här våren. Nej. Och det är inte för att jag har liksom haft det enklare. Jag har inte haft några särskilda medgångar, utan tvärtom. Det har ju varit ganska mycket som har gått ganska dåligt för mig. Som man har? Nej, men jag liksom sålt in the beauty. Det var kanske inte min plan från första början. Ja, jag har färre visningar på min YouTube-kanal än vad jag haft tidigare. Dumpad. Jag har fortfarande inte blivit klar. Det går inte så bra med min bok. Jag skulle ju liksom redan ha gett ut min bok egentligen. Den är fortfarande inte klar. Ja, det har bara varit mycket strul och typ så här. Nu när du säger det, absolut. Ja, men ganska mycket så här tråkigheter har det varit. Jag har aldrig tjänat så här lite pengar som jag gjort den här våren heller. Alltså, det var generellt har jag haft mycket motgångar. Men aldrig mått så bra. Alltså, det är så bra. Så. Ska jag skjuta dem här med varmt till exempel? Nej, det spelar ingen roll. Så
ja, när jag mår bättre nu så kanske jag kommer kunna börja äta blomkål igen. Jag mår till och med så pass bra att jag har trappat ner på min antidepp. Jag ska inte sluta äta den helt, utan jag har ätit samma dos i 2 år. Och nu tänkte jag bara trappa ner lite grann. Från 150 milligram till 100 milligram. Jag sprider ut det här. Ja, gör det. Jag känner mig liksom redo på det. Det tycker du är rätt i. Varför tittar du på oss med sänkamma blick? Är här med sänkamma blick? Ska jag ge några tips på framgång då? Ja, gör det. Vad sa jag? Det till ur. Vad skulle du ge för råd till 15-åriga Anders? Var mer nyfiken, skulle jag säga. Nyfiken på mer så här människor och annat. Alltså vad så här, resa mer, upptäcka. Det tycker jag var jättebra. Och inte vara så här, inte bara döma innan, utan mer så här döma efter. Åh gud vad bra. Nu är vi ute och paddlar igen. Eller jag paddlar Anders ror Eka. Hej! Oh, bestäm dig! Vad söta ni är! Den här båten, den mår inte så bra. Men gud. Vad har hänt? Det är jättemycket sniglar på den. Är det så? Alltså jättemycket, du måste gå och kolla. Är det sniglar eller blodiglar? Nej, det är sniglar. Sist när vi var här så hittade vi en död svan där inne. Som något rovdjur hade tagit. Rasmus, stanna där. Hoppa inte i. Kom då med. Hopp i land. Ska du hjälpa också, Rasmus? Nu älskar jag att ta båten ut till någon ö och bara typ upptäcka. Det är ju inte så mycket tecken på att människor är på de här små öarna. Men däremot så kan man hitta spår efter djur. Och det är ju jättespännande. Och så tycker Rasmus och Ronja att det är så roligt också. Aj! Vad händer? Jag har fått upp och inte dö själv. Varför håller du på med kameran och går i skogen och ramlar? Vad fan ska jag rädda dig när jag själv har problem? Ramla jag, Rasmus? Jag skojar. Oj, vi råkade gå rakt in i ett bo. Ni är borta. Kom, vi ska inte störa här. Anders får boxera hem mig. Gud vad mysigt det här var, älskling. Det här tycker jag är så gulligt. Att de har byggt en bro under bilvägen för djur. Så att de ska kunna gå där. Men jag vet inte vilket djur som skulle vilja gå där. Det är ju inte, jag har väldigt svårt att säga att liksom ett rådjur eller vildsvin eller älg skulle gå där. Mm.